övergår till att debattera svaret från statsrådet Mikael Danberg, i Socialdemokraterna på interpellation 98. Balkongflickor och oskuldskontroller av Amine Kakabavi partilös. Varsågod, statsrådet. Tack för talet, talman. Amine Kakabavi har frågat justitie- och migrationsministern om regeringen anser att det behövs en utredningskommission som granskar de så kallade balkongflickorna. Amineh Kakabaveh har även frågat justitie och migrationsministern om regeringen kommer att tillsätta en utredning som kartlägger förekomsten av utförandet av oskuldsintyg och genomförandet av så kallade oskuldsoperationer samt om han bedömer att det behövs ny straffrättslig lagstiftning för att bättre kunna bekämpa oskuldsnormerna. Interpellationen har överlämnats till mig. Alla former av hedersrelaterat våld och förtryck är oacceptabla och hör inte hemma i det svenska samhället. Regeringen har därför vidtagit många åtgärder för att bekämpa hedersrelaterat våld och förtryck. Precis som Amin Kakabaveh lyfte fram infördes den första juli i år bland annat ett särskilt barnäktenskapsbrott som kan ge fängelse i högst fyra år. Det infördes också en straffskärpningsgrund för brott med hedersmotiv och en ut utreseförbud som ska skydda barn från att föras utomlands för att ingå barnäktenskap eller könsstympning. Den 7 oktober 2020 överlämnades hederbrottsutredningen sitt betänkande i vilket det bland annat föreslogs att det ska införas ett särskilt hedersbrott. Betänkandet är nu ute på remiss, och remisstiden går ut den 19 januari 2021. När det gäller frågan om utredningskommission för att bland annat undersöka eventuella brister i polisutredningar vill jag framhålla att en viktig del i att bekämpa det våldet förtrycket är att utbilda yrkesverksamma inom rättsväsendets myndigheter. Polismyndigheterna därför ett nationellt kompetensnätverk mot hedersrelaterat brott och också tagit fram en uppdaterat metodstöd för polisens arbete mot detta. Polismyndigheterna har vidare genomfört kompetenshöjande insatser för förundersökningsledare och andra beslutsfattare inom myndigheten. Även Åklagarmyndigheten har tagit fram ett nytt metodstöd samt en ny handbok för åklagare om hedersrelaterad brottslighet. I regleringsbrevet för 2020 har regeringen gett Polismyndigheten och Åklagarmyndigheten återrapporteringskrav gällande vilket utvecklingsarbete som bedrivs i myndigheten för att öka förutsättningarna att klara upp brott med hedersmotiv och höja kompetensen i organisationen avseende dessa brott. Angående frågan om utredning beträffande förekomsten av oskuldsintyg och oskuldsoperationer kan följande noteras. År 2018 tog Socialstyrelsen fram ett meddelandeblad som tydliggör att oskuldskontroller och oskuldsintyg är oförenliga med svensk lag. Den som inte lever upp till patientsäkerhetslagens krav på vetenskap och beprövad erfarenhet riskerar att få kritik och sin yrkeslegitimation återkallad. Inspektionen för vård och omsorg utövar tillsyn över hälso och sjukvårdspersonalen och är skyldig att göra en anmälan till åklagare om myndigheten kan misstänka att ett brott för vilket fängelse är föreskrivet har begåtts. Även här vill jag lyfta fram betydelsen av ökad kunskap om hedersrelaterat våld och förtryck. Genom ökad kunskap inom berörda yrkesgrupper kan vi få bättre bli bättre på att i tid nå de som riskerar att utsättas. Regeringen har därför gett Socialstyrelsen i uppdrag att ge socialtjänsten och hälso och sjukvården fördjupad fortbildning och hedersrelaterat våld och förtryck inklusive könsstympning. När det till sist gäller frågan om att bekämpa oskuldsnormer med den straffrättsliga lagstiftningen vill jag framhålla följande. Om en oskuldskontroll har skett utan samtycke eller om personal, personen har utsatts för som har varit utsatt av under 15 år kan kontrollen vara att anse som ett sexualbrott, till exempel våldtäkt eller våldtäkt mot barn, trots att den inte har något sexuellt syfte. Sexualbrotten har, är en högt prioriterad fråga för regeringen, och Sverige har efter 2018 års reform den strängaste sexualbrottslagstiftningen vi någonsin har haft. Arbetet med att skapa ett heltäckande och tydligt straffrättsligt skydd mot alla typer av sexuella kränkningar fortsätter dock, och regeringen gav därför i januari 2020 en särskild utredare i uppdrag att överväga ytterligare åtgärder i skärpande och förtydligande riktning när det gäller sexuella kränkningar. Regeringen har utöver dessa åtgärder vidtagit ett stort, stort antal andra åtgärder på området. Att bekämpa hedersrelaterat våld och förtryck kommer fortsätta att vara ett högt prioriterat fråga för regeringen. Tack. Tack så mycket. Amine Kakabavi, Partilös. Varsågod. Tack fru Talman och tack inrikesministern Mikael Damberg för svaret och redogörelsen för regeringens olika lagförslag och insatser. Det är så utmärkt att regeringen inte accepterar hederskulturen och hedersförtryckets olika normer i vårt samhälle. Under senaste 20 åren har flera unga flickor och kvinnor i hederskulturen mördats eller tvingats till mord genom att trilla ner från en balkong. Men nästan i alla fall, förutom en enda, rubriseringen rubriceringen varit självmord. I Södertäljefallet var det då kvinnan överlevde, tack och lov. Men förövaren han lämnar landet, och ingen är nu uttalad för något brott. I nästan alla de fallen har också explicit varit tjejer eller unga flickor med invandrarbakgrund. Det är ingenting att dölja. I de fall jag själv vet eller har fått veta att flickorna har varit föremål både för socialtjänsten och i skolan när de var yngre. Eh, och eh, Då är det här varför det brister där med myndigheterna sinsemellan när det gäller samarbete, polis, socialtjänst och skola. Och Därför också har det varit svårt. Eh, och Oftast har man också dåligt bakom kunskapsbrist. Då har man låtit de här invandrade flickorna som mördas genom att dö genom att trilla ner eller pushas eller tvingas från en balkong, som självmordsförsök. Så jag menar på att det här är en skamfläcka i vår rättshistoria. Det är bra att polisen skaffar sig kunskaper om hedersrelaterat förtryck och våld och gör insatser för ökat bildning för flera samhällssektorer. Helt enkelt satsar miljarder, 100 miljarder kronor, under de senaste 20 åren efter mordet på Fadimo och Pela. Men oavsett regering har man också haft stark vilja att eh, försöka lagstiftning och att förbjuda till exempel könstimpning och barnäktenskap och oskuldsnormer. Och det är faktiskt lag sedan till exempel 1982. att. Det är förbjudet att könsstympa. Senast i somras var det en professionell könsstympare i Kenya pratade om att det var svenska flickor som var hennes offer. där. Så jag menar, det Vi har olika lagstiftningar som inte fungerar. Och Att gömma sig bakom den här kunskapsbristen det här var liksom någonting som oftast förekommer. Det jag efterlyser är en utredningskommission som studerar dödsfall som inte utreds som mord och det, är, det avskrivs också som självmord. Detta står inte i motsättning till att skapa nationell kompetensteam inom polisen. Mitt förslag om en utredningskommission. Det handlar inte om att polisutredning utan en granskning av balkongflykor som är ett försök till mord eller mordförsök. Det är det som jag vill att vi ska se till att det ska ske. Det har skett tidigare att utredningar har lett till till exempel bra förslag. Det var ju ett av dem när dåvarande regeringen gav i i Ungdomsstyrelsen. MUCF, den här gift mot eh, sin vilja. Och efter det så öppnade vi ögon och ö öron för barnäktenska, för tvångsäktenska, för mycket annat. Jag menar på att det går att göra det. Det här är vi olika system också för att eh, mäta brott. Eh, så jag hoppas att det här följer besked Tack. om regeringen vill. Tack så mycket. Och då går ordet till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack Fru talman! Vill jag vill först tacka för interpellationen från Amina Kakababe. men också för hennes väldigt långa kamp för de här frågorna. Det är en riksdagsledamot som har djup kunskap och som vet exakt vad hon pratar om när hon talar om den här typen av förtryck. Som som är allt för förekommande fortfarande i vårt land, trots att vi har vetat om och jobbat med de här frågorna under lång tid. Så Därför lyssnar jag med stort intresse på Amines både erfarenheter och inspelar detta. Det jag, vill, det jag försökte lyfta fram i interpellationen blev lite brett i interpellationssvaret, men det berodde på att vi ville ändå berätta berätta. Grunden för många av myndigheternas bristfälliga hantering i de här frågorna har ju varit att de inte har vetat vad det handlat om att de inte riktigt har haft förväntningarna från vår sida att ta de här frågorna på allvar. Och där menar jag att det har skett en, en stor förändring och vändning i både vår styrning av myndigheterna, våra uppdrag till myndigheterna att de själva har både kompetens nu. så De kan inte skylla på att de inte vet. Och De jobbar med utbildningsinsatser och numera också metodstöd. För att verkligen veta hur ska man ska angripa då ifall det, finns, om det förekommer diskussion om balkongflickor, till exempel, hur ska polisen göra? Och jag vill bara, i det senaste uppdaterade metodstödet här från polisen, bara för uppdaterade metodstödet från polisen. den uppdaterades alldeles nyligen. då skriver polisen så här. Vid händelser som vid första anblicken eller enligt anmälaren är olyckor eller självmord bör polisen alltid ha i åtanke att det kan handla om ett maskerat brott. Ett exempel är så kallade balkongflickor, där den döde eller skadade uppges ha hoppat eller ramlat från balkongen, men personen i själva verket har knuffats eller tvingats hoppa. I samband med exempelvis trafikolyckor, brännskadolyckor eller fallolyckor är det viktigt att noggrant undersöka omständigheten. viktigt att alltid klargöra vilka som var med vid olyckstillfället. och sen avslutas det med om du är det minsta tveksam till om det rör sig om olycka, självmord eller inte bör du alltid hantera händelsen som ett brott. Så därmed Menar jag att Polisens metodstöd är mycket tydligare i de här frågorna än tidigare, så man inte ska tappa bort eller missa den här typen av möjliga brott. Jag förstår att frågan handlar också om det här med utredningskommission. Ska man man kan fundera på hur, hur ska man ska göra det. Jag, jag noterade att det har gjorts en del också på kartläggningar. Jag vet att den här docent Annika Noré vid Stockholms universitet har ju skrivit en artikel, till exempel, om de kända balkongflickorna som vi har haft på 2000-talet fram till jag tror det var 2014 eller någonting sånt. Och då har hon gått igenom varje fall, och granskat det och diskuterat det. Och så. så Det sker ju också en uppföljning av våra universitet kring de här frågorna. Och jag, jag har fått uppgifter om att hon också ska Uppdatera den här frågan nu med en ny artikel där uppdatera Hon har tittat på senare fall och sett och hur det har varit med till exempel konflikt. Så Det är också ett underlag vi kan använda framöver. Vi ska inte säga att det är så, men det känns äh, äh, anekdotisk evidens är det inte det, det känns som att med att polisen och samhället mer uppmärksammar det här så finns det också tendenser att man kanske jobbar med andra sätt för att äh, maskera brott. Piller, självmord och så Så Det kan också vara att man, man inser att just människor som ramlar från balkonger eller hoppar från, Det blir ganska uppmärksammat. Det blir automatiskt en granskning av det på ett annat sätt än kanske människor som mår dåligt och tar piller. Så Jag, jag menar nog att vi har ganska bra koll på det här. men, men Jag är beredd att lyssna, men framför allt är jag beredd att titta på att det inte bara polisen som gör utredningar. utan Också våra akademiska institutioner gör det. Så Just nu har vi inte något förslag, ska jag vara ärlig och säga, om en utredningskommission. Men det betyder inte att jag tar lätt på den här frågan. eller inte Türkçe'nin önemli olduğunu Tack Tack så mycket. Amine Kakabavi, varsågod. Tack fru talman! och Tack, också till statsråden Mikael Damberg, som själv också har varit väldigt engagerad! Jag kommer ihåg att när du var ordförande i Fadim fonden och du har lyft de här frågorna. Och det glädjer mig också att du inte bara liksom vill släta över utan du vill titta på det. Det är faktiskt väldigt väldigt nödvändigt. Det är ju bra att ju man har underlag från akademiskt håll för att djupare se på saken, men fortfarande mord och försök, försök till mord det är rättsstatens, helt enkelt rättsstatens arbete och polisens och myndigheternas samarbete kring att man ska helt enkelt göra något åt för att De här flickorna osynliggörs. Det är många fall jag själv personligen känner till, och därför ja, det upprör mig så mycket. Sedan min socialarbetartid i Botkyrka och Skärholmen har jag varit själv eh, vittne till att andra som, som känner flickan eller, eller familjen som, som tycker att det här var ett hedersmord, men samhället har brustit på olika sätt. Och nu, det är bra att polisen uppmärksammar det. är bra att nu inte man äh, döljer sig bakom det. Det är känsliga ärenden där man inte ska bli kallad rasist och annat. Det var det som jag själv har haft debatter med polis och med, med många myndigheter. Jag menar på att det är faktiskt helt tvärt emot att Det är diskriminerande att vissa människor, eller en del flickor och kvinnor, inte ska finnas i vår statistik. där Det är mord, faktiskt och det är hedersmord och hedersbrott. Ja, och det, därför menar jag på att det är väldigt, väldigt nödvändigt. Den här har jag lyft under mina tolv år i riksdagen, och jag kommer att fortsätta göra tills vi blir en röst även för de som inte finns i statistik. och inte eh, uppmärksammas som, som mord utan som eh, självmord. Jag menar på att vi, det, vi är ett samhälle självklart att vi är självmord, men varför explicit? Det är bara flickor med invandrarbakgrund. Eller faller ner ner eller eller trillas ner från en, en balkong. Det, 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 det tackar jag för. Och det var också en annan fråga som jag har drivit i tre interpellationer bara under den här månaden angående oskuldskontroller och oskulds, så kallade oskuldsoperationer. Att I vår eh, samhälle sker detta under 2002. när vi har, eh, Världens mest jämställda land, i alla fall på papper, I alla fall vi tror det vi är, men ändå sker detta. Och Inrikesministern skriver i svaret att IVA, som har ansvar för att vända sig till allmänna åklagare när de upptäcker fall av så kallade oskuldskontroller eller utfärdar oskuldsintyg. Men problemet är att vi ännu inte har sett något sådant fall. att trots att Trots Det finns ett problem, men, men ingen har liksom heller utrett det. här eller Ingen har blivit fält eller någon läkares legitimation har blivit intagen. Vi vet om att Kalla fakta och, och många journalister undersökte detta till och med i vårt centraler, förekom detta. Så det menar jag på att, och när också För någon vecka sedan hade jag den här debatten med socialministern. Menade hon också att det inte går att utreda omfattningen av brott eftersom det handlar om kriminell verksamhet? Jag menar på att, ja, Visst, vi har många andra kriminella verksamheter, men ändå det är kriminaliserat. Jag menar barnäktenskap, tvångsäktenskap många andra. Men ändå, ändå det förekommer. Ja, det är därför är det är så nödvändigt till exempel, med att också göra undersökningar. Tack, så Tack. Och då går ordet till, till statsrådet. Mikael Damberg, varsågod. Tack, Fru talman! I, i, I interpellationssvaret har jag försökt reda ut att vi också kan se att man både kan bli av med, med legitimationen om man bryter mot det här men det också finns straffrättsliga möjligheter att angripa. Problemet här igen, då. varför ser vi inte mer resultat? Jo, därför att det är en verksamhet som är ganska ljusskygg. Man skyltar inte med det här. Man talar inte om det. Det är svårt att få tag i bevis, på samma sätt som balkongflickorna har haft problem med bevissättningen, bevissäkringen. Och det är därför polisen måste direkt när sånt här sker. Säkra bevis, se vilka som kan ha varit på plats, för att det kan senare ha en väldigt avgörande betydelse i utredningen. Så, så måste vi bryta tystnadskulturen här. Vi måste få mer uppgifter och information om när sånt här sker, så att vi också kan utreda detta. Så Det är också en del av detta. Att, men jag vill betona, det när det gäller balkongflickorna, att det finns ju ingen preskriptionstid för mord. Så Vi får fram nya uppgifter nya bevisningar i de här fallen, som också har varit så ska ju inte de här förövarna kunna gå och säkra. Så det tror jag är viktigt. Finns det nya uppgifter finns det ny bevisning så kan åklagaren ta upp det, och det kan leda. Men jag tror att i framtiden så handlar det väldigt mycket om att människor ska veta att polisen tar den här typen av brott på allvar. Man säkrar bevis. Det blir en större risk för upptäckt idag än tidigare. Och Kanske är det det vi redan ser. Att Det blir lite för spektakulärt när man gör den här typen av brott. Och därför avstår man. Man försöker påverka de unga flickorna på annat sätt eller kanske hota och till och till med Ta livet av dem på annat sätt! Men då är det viktigt att polisen alltid när det är olyckor eller självmord, om det finns någon form av misstanke, så ska det, ska det flaggas upp. Eh, och Då ska man ta det här på allvar. Så Jag tackar för, för de här inspelen och fortsätter att engagera mig i den här frågan själv. Men jag ser fram emot att Amineh fortsätter att jaga regeringen och andra myndigheter i den här frågan, för det tror jag kommer fortsätta behövas. Tack Tack så så mycket. Och då var det slutreplik för Amine Tack, statsråden. Det gläder mig självklart. och Jag kommer absolut så länge orättvisor och förtryck finns, så länge flickors och kvinnors grundläggande mänskliga fri och rättigheter Eh, under namnen kultur, och religion och tradition förtrycks. Eh, så kommer också den här kampen finnas, och jag tror att både jag och du kommer att kämpa emot det, vilket är också nödvändigt. Eh, inte minst eh, så många människor flyr från andra diktaturer och andra eh, förtryckande kultur och, eh, och samhällen. men kommer hit i tron om att man får samma rättigheter. och Fadime i riksdagen sa att Invandrarflickors rättigheter är inte samma. Vi får, vi får äta samma mat och samma, titta på samma tv, men vi har inte samma rättigheter. Det där kommer jag aldrig glömma bort, och det hoppas att inte någon av oss glömmer bort Och det. är också därför, eh, när, när det inte finns så mycket kunskaper så mycket bevis därför behö, behövs det också olika karläggningar, olika studier, till exempel, för att vi ska få veta. Vad var det de här senaste 20 åren, alla de här mord som inte utreds? Varför Att gå tillbaka och se och undersöka dem men också ha strategier för framtiden? Det gäller också oskuldsnormer. Jag är jätteglad att vi har en sexual lagstiftning som är så stark. Men dessvärre... Ingen läkare eller någon annan har blivit heller fält för att, för att man har begått våldtäkt genom att undersöka oskole. Och Jag vet att det förekommer. Jag själv har avrått flera tjejer sedan i somras att man tvingas till 19 åring att göra det för att man vill fly från ett förtryck till ett annat förtryck. Det, det, det finns en idag, men det är så skam och skuldbelagt. Det går inte att bevisa. Så det tackar jag för svaret och hoppas mycket. att vi då, utreder de här problemen. Då går ordet över till statsrådet Damba i Socialdemokraterna, för slutreplik. Varsågod. Tack, Fru talman! Jag vill tacka än en gång för den här viktiga interpellationen. Vi kommer fortsätta jobba väldigt hårt. för att alla flickor och pojkar i det här landet ska ha samma rättigheter samma skyldigheter att vara lika för lagen. och Det måste gälla oavsett var man bor i Sverige vart man kommer ifrån. Att Man ska få älska vem man vill att man ska få göra det man vill i sina liv. Det är ju liksom ju hela idén om den svenska demokratin, som många människor också har flytt till och förväntar sig. att det De idealen också ska spegla vårt samhälle, som vi lever i. Och Här finns det mer att göra. Bryta tystnadskulturen. Avslöja de som bryter lagen. Och jag tror att polis och är på rätt väg när man också lär av sina tidigare misstag och tar fram nya metodstök, ny kunskap för att säkra betydelse på ett annat sätt än tidigare så att fler också fälls för de här fruktansvärda brotten. Tack. Tack så mycket. Och då var debatten med anledning av interpellation 98 balkongflickor och oskuldskontroller av Amina Kakabavi partilös avslutad.